Her late Majesty famously declared on a 21st birthday broadcast that her whole life would be dedicated to serving the nation and Commonwealth. Rarely has such a promise been so well kept. Few leaders receive the outpouring of love that we have seen. Jag står här tillsammans med Aftonbladets hovexpert Jenny Alexandersson och vi befinner oss i Hyde Park tillsammans med hundratusentals människor som har varit här och följt begravningsceremonin på stora skärmar här. Jenny, hur skulle du beskriva känslan i Hyde Park? Den är nästan obeskrivlig skulle jag vilja säga. Att det är väldigt mäktigt när det är säkert runt 1 miljon människor som har samlats här för att följa begravningen tillsammans. Känslorna har legat precis under huden. Vi har sett tårar, vi har sett människor verkligen uttrycka sin respekt, sin beundran, sin kärlek för drottning Elizabeth. När man sjöng nationalsången för sista gången med God Save the Queen, då fick jag faktiskt rysningar. Det var väldigt speciellt. Och på tal om kung Charles, det blev ju väldigt känslosamt för honom även inne i Westminster Abbey. Men jag är ändå glad att se att det här kungahuset och den här kungafamiljen som ändå är väldigt traditionell och väldigt konservativ. Och det här är ju det mest officiella tillfälle man någonsin kan tänka sig, en statsbegravning. Att man ändå vågar visa känslor, att man vågar torka tårar och verkligen ha en liten privat stund i allt det här officiella ändå. Mm. Och det var fint att se. Och det var ju många som var väldigt berörda inne i kyrkan. Men svenska kungaparet var också på plats. Och de fick riktigt bra platser i kyrkan. Ja, men det fick de. Det var fint att se att kungen och drottningen, de satt på främre raden vid en av de här sektionerna. Tillsammans med drottning Margrethe och kronprins Fredrik från Danmark. Men också det holländska kungaparet. Och det tycker jag bara bevisar just den här fina, nära relationen som de har. De är kungliga kollegor, de är släkt, men de har också en vänskap. Eller hade en vänskap med drottning Elizabeth.